så tänker jag hålla fokus på den perioden vi går igenom just nu, som handlar om en pandemi och som handlar om inskränkningar på grund av en pandemi. För en gångs skull så har jag skrivit en text och så att jag håller fokus på det som är tanken här. Jag kunde stå här framme och ropa att frihet eller ner med systemet. Men de flesta som går förbi här idag hade undrat vad jag snackade om. De flesta är helt lugna med att myndigheter nu gör det som är rätt för alla. Det som är för allas bästa. De flesta människor har helt slutat att ifrågasätta. Detta trots att samhället ser skakigare ut än på mycket, mycket länge. Man litar blind på systemet. Men tack och lov så vaknar människor till ute i stugorna och börjar förstå vad det är som egentligen händer. Jag har väntat på det här uppvaknandet i många år. Och nu händer det äntligen. Det var en ensam väg för mig under 15 år av mitt liv. Jag kände ingen som tänkte som jag. Men nu börjar det hända. Det börjar byggas moment. Det gör mig mycket glad. Då är vi igång och vi har möjlighet att skapa verklig positiv och långvarig förändring i världen. Som en motpol till det uppvaknande som sker världen över. Så ser vi just nu att våra friheter tas ifrån oss. Det är den verkliga orsaken. Jag kommer aldrig någonsin visa upp pass för att delta i samhället. På något plan. Vaccin och vaccinpass handlar inte om solidaritet. Även om jag har stor respekt för alla som tar vaccin. Men för mig handlar det om kontroll. Och den typen av kontroll säger jag bestämt nej tack till. Absolut inte. Och återigen, jag förstår och jag respekterar alla som tar vaccin eftersom de gör det baserat på den verklighetsbild som de har och att de känner förtroende för makthavarna och media som skapar den nuvarande verklighetsbilden. Jag har stor respekt för det, men jag ber att de som går med på vaccinpass och som litar på makthavarna respekterar mitt val att inte ta vaccin eftersom jag inte, efter långa studier, litar på makthavarna. 15 år av mitt liv har jag grävt in i maktstrukturerna och förtroendet är brutet. Därmed så har jag rätt att säga nej också. Ja. Frågan vi också bör ställa oss är, får man verkligen frihet ifall man tar vaccinet? Axo, kan du prata om frihet? Det kommer här. Det får man inte. Man får inte frihet, utan man får privilegier för att man gör som man blir tillsagd att göra. Och det är inte frihet på riktigt. Sedan den 1 december så får inte jag gå på bio. Jag får inte gå på teater. Jag får inte gå på sportevenemang eller allmänna sammankomster. Snart, om makthavarna får som de vill, så får jag inte gå på gymmet. Jag får inte gå på restaurang. Allt för att jag inte har tagit ett vaccin som tagits fram på rekordtid och som ändrar DNA, vilket jag är då väldigt skeptisk till. Våra ledare inför medicinsk apartheid och syndabockar målas ut i samhället. När ledare för ett land och en värld går den vägen så vet man att ledarskapet är uselt och det behöver bytas ut. Vi måste också lägga fokus på att förstå var det här viruset kom ifrån. Till och med vanlig media har skrivit kring att det kanske är ett virus som är skapat i laboratoriet i Wuhan. Vilket mycket pekar emot. Det är också bevisat att USA har skickat pengar till just detta laboratorium för att utföra så kallad gain of function research. Det vill säga att USA har skickat pengar till Kina för att hjälpa till att forska på virus som då, för att försöka öka olika djurbaserade virus smittsamhet hos människor. Varför har USA skickat pengar till ett sådant lab? Detta borde vara full fokus i media. Och det borde generera en stor samhällsdebatt. Men det fick några kortlivade artiklar i tidningarna. Ingen debatt. Man visar heller inte i media de många gånger läkare, senator och tidigare presidentkandidat senator Rand Paul frågar ut Dr. Fauci i senaten. Det är relativt tyst överallt och det är framförallt ingen debatt. Hur kan det inte vara en enorm debatt om det visar sig att det ligger brott bakom hela denna soppan vi nu går igenom? Och som nu snabbt förändrar hela världen. Det ska vara en debatt, annars är inte samhället friskt. Hur vi ska respondera kring den så kallade pandemin vi går igenom beror helt på vad som ligger bakom.
Om exempelvis kinesiska och amerikanska intressen ligger bakom, så finns det ju ett syfte att skapa det som är. Om syftet är kontroll, vilket många räknat ut, och jag också, så kan vi inte acceptera inskränkningar på friheten på grund av det som sker. Zbigniew Brzezinski, en riktig deep stater bort i USA som var nationell rådgivare i USA i många år. Han sa att det största hotet mot den nya världsordningen, han kallade det så, det var det stora politiska och spirituella uppvaknandet som sker världen över. Och han hade helt rätt. Det är precis vad som skett. Uppvaknandet har gått fort. Människor sprider information och kunskap till varandra. Ett stort hopp har fötts om att skapa en ny och bättre värld. Men detta uppvaknande måste till varje pris stoppas av de som sitter på makten nu. Annars är deras tid räknad. Samtidigt som den här krisen som vi pratar om nu, pandemin, eskalerar, så eskalerar en mängd andra agendor. Det har aldrig varit mer aktuellt med klimatet. Och nu måste vi agera. Vi måste gå samman globalt för att stoppa klimatförändringarna. Nu har vi plötsligt elkris mitt i pandemin. Vi hör mer och mer om störningar i den globala logistiken, vilket nu resulterar i brist på varor, inklusive livsmedel, borta i USA. Vi har hört här i Sverige från livsmedelsgrossister att man pratar om eventuell brist på ris, pasta, tomat och så vidare i januari nästa år. Honungen är slut. Och honungen är slut, säger någon här. Den jag köper i alla fall. I flera länder så står människor i kö för att tanka bilen. Man påstår att det har med pandemin att göra. Det är manipulerat kaos. Orsaken är att världsledare på mycket kort tid skapar osäkerhet och kaos för att ta kontroll över situationen. Man vill inte att människor ska vakna upp till de högre sanningarna och därmed bli en kraft för verklig förändring. Om man inte förstår allt det vi går igenom är ett manipulerat kaos, så står man dåligt rustad för det vi har framför oss. Uppvaknandet eskalerar och sprider sig som en löpeld, och makthavarna trycker emot på alla sätt de kan genom att generera kaos. För i kaos får man mandat från de som inte ser igenom spelet till att ta till med hårdhandskarna. Och det är precis vad som har hänt nu. De flesta människor runt omkring oss i samhället, de accepterar att människor som vi som tänker själva, vi får inte vara med i samhället längre. Vi ska stötas bort, och det är rätt att man gör det. Så tänker den stora massan där ute. Och jag har respekt för det också, därför att de tittar på nyheterna, de litar på makthavarna. Men det är dags att tänka själv. Genom de restriktioner man nu implementerar så marginaliserar man och stigmatiserar medvetet den grupp nytänkande medborgare som ser igenom agendorna. Man vet att det är människor just i den stora gruppen som aldrig kommer att ta vaccin och aldrig kommer att respektera regler som inskränker på friheten och som kommer att lägga sina liv för att skapa positiv, verklig förändring. Det vet man om. Därför är agendan just nu, världen över, att göra det mycket svårt att tillhöra denna gruppen. Genom att genom exempelvis vaccinpass marginaliseras. Man är alltså rädd för att de här, också rädd för att de här människorna ska träffas i stora antal. Så just nu är det snack om att ovaccinerade får inte träffas i stora grupper. Det kan vi heller inte acceptera. Och vi kommer aldrig acceptera det. Vi har ett nätverk över Sverige, jag och min älskade fru, och det finns massor av andra nätverk. Vi är ganska många människor idag och många grupper. Vi kommer aldrig acceptera det. Spelar inte roll hur mycket regler man sätter upp. Från och med 1 januari så startade i Sverige en ny myndighet som kallas Myndigheten för psykologiskt försvar. Och det handlar om att begränsa den fria informationen. Inget annat än ett sanningsministerium i Sverige. Häromdagen presenterade justitieministern nya terrorlagar. Med nya förslag att bekämpa terrorverksamhet i Sverige. Och det är frågan då, är det någon som tycker att vi har terrorproblem i Sverige? Nej! Har vi behov av nya terrorlagar? Nej! Nej, det har vi faktiskt inte. Enligt Olle Dammegårds fantastiska arbete kan vi se att mycket av terror vi har sett faktiskt är högst tveksam om den är på riktigt. Det vill säga att det är falsk flaggterror bakom det. Och med det ändrar man lagarna. I det nya förslaget ska till exempel attacker mot asylsökanden på HBTQ-personligheter och kvinnor skall kunna räknas som terrorbrott i framtiden.
Och jag menar på att ingen av de grupperna givetvis ska attackeras. Ingen ska attackeras. Men är det terroristbrott? Då ändrar man på hela brottsbalken och vad som är möjligt att straffbelägga. Och jag är säker på att det som inte kom fram på nyheterna i den här enormt tjocka boken han presenterade, så är det att de självtänkande människorna, de som är kritiska till systemet, också blir på sikt konspirationsterrorister. Och då har lagarna redan kommit på plats. Så vi har en väldigt speciell situation. Många av er har säkert sett också att i Australien och Kanada och USA just nu, och även vad vi hör i Danmark, så har man byggt så kallade karantänsläger. Och i en tid som denna, när människor börjar att se igenom saker och börjar tänka själva, börjar agera på eget bevåg och sprida information, så vill vi inte höra talas om ordet läger. Aldrig. Och i Sverige bygger just nu Skanska säkerhetsbyggnader. Jag vet inte vad det är för någonting. Jag kan inte hävda heller att det är läger. Men det är mycket obehagligt i en tid som denna, när friheten tas ifrån oss. Jag kan prata i en halvtimme till om de här sakerna. Det är jätteviktigt att vi ser igenom de här lögnerna som nu sprids. Och att vi står upp för vår sanning. Och att vi fast vi har tagit vaccinet. För jag har så stor respekt för människor som tar vaccinet. Men vi måste göra gemensam sak i att säga nej tack till inskränkningar på friheten. Och nej tack till segregation. För det man gör med vaccinpass, det är att man splittrar samhället. Och då bygger det spänningar. Och i den spänningen så tar makten kontroll, inte folket. Deeskalering. Fram med kärleken. Och fram med kunskapen. Tusen tack för mig. Tack så jättemycket. Tack så mycket, Mikael och Dan. Gärna en till applåd.